Programmet presenteras av skidutrustning från XXL. Programmet presenteras av Snabbare. Snabbare.com. Du behöver inte vara hemma för att styra värmen. Du behöver bara Tibber-appen. Vi kollar på väder, vind och elpriser och värmer ditt hem när det behövs. Till lägsta pris. Byt till Tibber idag och använd el smart. Pepsi Max. Din starka vilja kan göra underverk. Som när du säger nej till din nästa cigarett. Men även din viljestyrka kan behöva lite hjälp då och då. Prova Nicorette tuggummi för att lindra ditt röksug och nikotinbegär. För att ge din viljestyrka lite extra hjälp. Bli rök- och nikotinfri med Nicorette. Tills döden skiljer oss åt, sa han. Och så något om evig trohet. Typ. Livstidsgaranti, sa säljaren. Det var något som hette... Var det Akostopp? Jag ska aldrig sluta festa, sa du. Vi säger, vi finns här om det är något. Välkommen till Länsförsäkringar. Bank, pension, försäkring. La, la lune est libre, je crois, qui rayonne au-dessus. Rayonne au-dessus des toits. La lune est libre. Boka i hotels.com för att hitta ditt perfekta ställe. Nu är det super B med 15 kilo solrosfrön för 199 kronor. Värmeljus 100 pack för 49 kronor. Och Lambi toapapper 12 pack för 55 kronor. Just nu är det vinterrea hos oss på Synoptik. Med upp till 30% på alla glas när du köper glasögon. Gäller även progressiva. Välkommen till Synoptik. Nu slutar rean hos Kvist med fantastiska erbjudanden. Spara 30-60% på alla bäddmadrasser och madrassskydd. Spara 30-50% på alla kontinentalsängar. Spara 20-50% på alla lakan. Och kom ihåg att vi erbjuder 30 dagars prisgaranti. Kvist. Scandinavian Sleeping and Living. Axe Dark Temptation Body Spray. Allt är möjligt med en lukta oemotståndlig. The Axe. Visste du att det kan finnas en koppling mellan munhälsa och ditt hjärta? Philips Sonicare pressar mellan tänderna för en djup och skonsam 20 gånger mer effektiv. Philips, there's always a way to make life better. Tänk till exempel att ditt företag utsätts för en internationell cyberattack. Jag blir tok. Kontroll Alt Delete hjälper lite. If hjälper mycket. Välkommen till If-försäkringar. Till Love is Blind. Jag tror på experimentet. Man behöver inte se personen för att bli din drömman, det är jag. Hur har de hittat dig? Om du vill sitta och fläkta dig lite. Och sen skaka lite på rumpan. Jag kan fortsätta äventyret med dig. Vill du gifta dig med mig? Ah! När du väljer kungsörna från Lantmännen är du med och tar ansvar. Från jord till bord. Tillsammans med mig och 19 000 andra svenska bönder. Feed me,
Shiba, motstånd är meningslöst. Framtiden för dina pengar. Till andra banker som försöker hänga med i vårt tempo. Lycka till. Ladda ner Revolut och se vad du har missat. Welcome to Dragon's Den. Back for our 20th series. Our fiery investors may have cash to spend. Entrepreneurs beware. Closing a deal with a dragon is never straightforward. Wow, that was some pitch. And your pitch was bloody awful. Some of the worst merchandise I've ever seen in my life. Do you understand what gross profit is? I'm not sure, I'm sorry. Dragon's Den, ikväll 21.00 på TV8. From historic castles to stately homes, Britain is home to the world's most expensive houses. Wow, whole of London. Absolutely amazing. Britain's most expensive houses, onsdag 22.10 på TV8. Mr. Murphy has done something unforgivable. How many people have you killed altogether? I lost track. In the Land of Saints and Sinners. Streama nu på Viaplay. Programmet presenteras av skidutrustning från XXL. Programmet presenteras av Frisco Barbecue Chipotle från Max. Stolen undercover aliases from 20 years ago, I can sell to SecDef over the phone. But at Vast Gallium Nitrate,